Visste du att grisar runt om i Europa utsätts för kastrering, svansklippning, tandklippning och tandslipning? Även om detta har varit förbjudet i EU i mer än 20 år. Jag heter Linnea Claesson och jag stödjer Djurens Rätt-kampanj för grisarna. Djurens Rätt och 15 andra djurorganisationer från runt om i Europa har lanserat en kampanj för att förändra grisarnas liv. Drygt 3000 nyfödda grisar kastreras dagligen i Sverige. Ett ingrepp som innebär både stress och smärta, även om man gör det med bedövning som vi gör i Sverige. I många länder i Europa förekommer också svansklippning, tandklippning och tandslipning av grisarna. Det måste få ett slut. Jag tycker att alla grisar ska få möjlighet att böka och beta utomhus. Att grisar bara ska få vara grisar helt enkelt. Skriv på uppropet du också på npigpain.se.